Först vill jag säga att det är väldigt roligt att få komma hit och besöka dig, Eva, i din trädgård. Välkommen. Tack. Och sen är jag ju väldigt nyfiken på att få veta lite mer om din bakgrund och hur det här stora trädgårdsintresset började. Ja, jag tror trädgårdsintresset började redan när jag var barn. Jag växte upp i radhus och villa och min mamma odlade mycket. Och sen tillbringade jag mycket tid hos min farmor och farfar som hade en riktigt sån här gammaldags trädgård med mycket frukt och bär och perennrabatter och rosor. Ja, det var som en oas var i. Så jag fångades verkligen av den världen redan som barn. Sen kom man ifrån lite grann som tonåring, men när jag blev vuxen så började jag direkt odla igen. Strödde ringblomsfrön på bakgården när jag bodde i min första lägenhet och sådär. Och sen utbildade jag mig till journalist och jobbat på dagstidning i många år när jag fastnade liksom för det här med trädgård och skriva om det också. Och det har jag jobbat med nu i 15-20 år och skrivit både mycket tidningsartiklar och trädgårdsböcker. Och sen har jag även kommit in på att skriva om det här med hälsa och friskvård, framförallt då stresshantering, som jag också har skrivit ett antal böcker i det ämnet. Och i den här senaste boken som jag har skrivit, När själen får grönska, så förenar jag ju trädgårdsintresset med intresset för hälsa och friskvård. Jag tänker på det här, man säger då natur- eller trädgårdsterapi. Vad består det av egentligen? Ja, alltså det finns olika delar kan man säga. Ursprunget är egentligen efter första världskriget när många soldater kom tillbaka väldigt traumatiserade efter skyttegravskrigen och ännu mer efter andra världskriget, så utvecklade man en terapi för att återetablera de här personerna in i samhället efter all den posttraumatiska stress som de hade drabbats av. Och då var det framförallt att man skulle jobba i träd och man skulle vara aktiv i trädgården. Men jag tänker på det här med aktiv. Vad händer med kroppen då när man är i trädgården? Om du säger att det var bra för dem som hade drabbats av den här posttraumatiska stressen. Ja, det är väldigt mycket olika saker som händer när man jobbar i trädgården. Dels är man ju ute rent fysiskt så att man får D-vitamin, men man jobbar också med kroppen så man stärker musklerna. Och sen så får man en mental återhämtning i trädgårdsarbetet. Man använder också trädgårdsterapi utan att egentligen kalla det för det kanske på mentalsjukhusen. Förr i tiden då byggdes de ofta i stora vackra parker. Och så fick patienterna som en del av behandlingen jobba i trädgården. Både med att odla grönsaker och sköta rabatter och göra det fint runt omkring. När den moderna medicineringen kom och man fick en helt annan möjlighet att behandla de här patienterna med medicin. Så försvann det här och då slutade man låta patienterna jobba i trädgården. Och även facket kom in och sa att de skulle liksom inte jobba för det var liksom arbete. Det var inte det de skulle utföra utan de skulle få vila sig friska. Och så fick de då medicin mot sina sjukdomar. Men sen har man ju sett i efterhand att det där att de jobbade i trädgården var då inte bara för att de skulle ha en sysselsättning. Utan det bidrog också till att de mådde bättre. Även om naturligtvis en del mediciner också hjälpte till sen som kom. Men både och kombinationen där kanske hade varit det allra bästa. Så att när man nu går till sin läkare så vore det bättre då att de skrev ut i receptet att 2 timmars trädgårdsarbete. Ja, alltså speciellt de som då är kanske utmattade men kanske inte riktigt har gått ända in i väggen utan bara känner att man är på väg dit eller på gränsen eller är väldigt stressade. De skulle må väldigt bra och kunna återhämta sig snabbare och minska risken för att faktiskt bli sjukskriven. Om de fick utskrivet en timmes ogräsrensning om dagen eller en halvtimmes promenad varje dag. Så. Nu när jag läste din fina bok här så stod det ju våga släppa in naturen i ditt liv på riktigt. Det kanske inte är så lätt att göra det om man inte har någon, liksom, någon som går före en. Eller vad, gå och säga något. Nej, men vad jag menar det här med att man ska våga släppa in det är att man ska inte vara så rädd för att göra fel. Skaffa en pallkrage och börja odla lite kryddor i den eller så lite rädisor på våren. Stoppa ner några potatisar och se när det växer.
Eller våga gå ut i skogen. Man kan ju, om man är rädd för att gå vilse eller för någonting, så gå en snittlad bana. Det finns ofta promenadstråk man kan följa där det är väl skyltat så man inte kommer fel. Eller ta med en vän om man tycker det är skönare att gå i skogen när man har sällskap. Men att man liksom inte ska stanna hemma eller låta bli att odla bara för det verkar svårt eller konstigt eller som att man kan göra fel. Visst kan man göra fel när man odlar, men det lär man sig också av. Men det är inte resultatet som är det viktiga, utan det är att man vågar hålla på. Att man är där och har fingrarna i jorden och så. Det är det som är det viktigaste. Jag kan ju känna så här, nu har jag ju absolut, jag blir så inspirerad när jag ser din trädgård. Men jag kan ibland känna att, då ser jag det som, nu måste jag göra det där. Oj, nu ser jag det som, nu håller den växten på att liksom vissna. Vad ska man göra för att då kanske inte dras med av de där måstena? Ja, men alltså jag tycker om man tillbringar en liten stund varje dag i sin trädgård så är det mycket lättare att lära känna växterna och se vad de behöver. Ska jag vattna idag? Bladen börjar se lite gulaktigt ut, kanske jag behöver gödsla lite grann. Än om man bara kommer ut varje lördag liksom, eller söndag och tittar till sin trädgård. Men den där lilla rundan som kanske bara tar 10 minuter och så lär man känna sina växter. Man kan direkt se om det är någon ohyra som har drabbat någonting och så. Och sen man lär sig liksom att umgås med sina växter. Precis som om man ska lära sig cykla så får man cykla en stund varje dag. Man kan inte liksom prova en gång i veckan och sen tror man plötsligt att man ska kunna cykla. Utan det är de där små stegen är mycket viktigare. Och under tiden när du liksom är den här lilla stunden i din trädgård så känner du liksom årstiden, du känner vädret, du kanske känner en doft från en blomma eller jorden som börjar dofta på hösten sådär liksom jordigt och härligt. Det kommer små fjärilar och fladdrar förbi och man liksom undrar vad det är för en fjäril och så får man slå upp det och så har man lärt sig en nässelfjäril eller någonting annat. Så genom att vara den här lilla stunden i sin trädgård varje dag eller bara ha en kruka på balkongen där man har lite växter eller örter eller pelargoner eller någonting, vad man tycker om. Så börjar man liksom närma sig långsamt. Man behöver inte börja så storstilat. Och jag menar, den här trädgården har inte jag skapat över en natt utan det har tagit 20 år att göra den här trädgården. Och den blir ju aldrig riktigt färdig. Men hade den blivit det hade ju varit förfärligt. För det är ju liksom att hålla på som är grejen. Kan man, ja men jag tänker nu om man är helt novis då. Ibland så kan jag tycka själv då att ja, men när man går ut på nätet och läser, men det känns ju som för dem som redan vet, eller jag känner att jag kan vara så långt efter. Och då, men då är det där att liksom trial och error eller här. Alltså man kan ju läsa mycket på nätet och man kan gå med i olika trädgårdsgrupper på Facebook och få tips och råd. Men det som ger den riktiga utbytet är liksom när man kommer på det själv. Aha, jag gjorde så här och det funkade jättebra. Och då är det ju min egen kunskap och då känner man ju sig starkt till liksom, man får bättre självförtroende och självkänslan stark så man känner jag kan också det här och sen så kan man ju då läsa vidare och då, när man har kommit en liten bit så kan man också ta till sig andras tips mycket bättre. Aha, han gör på det viset, det kan jag också testa. Men liksom, man behöver inte kudda så mycket när man börjar utan det jag brukar rekommendera det är liksom, har du en trädgård, köp några bärbuskar, vinbär, krusbär, det är liksom om de bara planteras i jorden så klarar de sig nästan alltid. Lite vatten behöver de förstås, men annars så är det liksom sådär enormt lättskött. Och i kruka, alltså oregano, timjan, salvia, väldigt lättskötta, eller de behöver inte så mycket, man behöver vattna lite grann och så. Och så börjar man där och sen när man känner att det här verkar gå bra. Och testar man någonting annat. Eller om någonting dör så kan man tänka, varför dog det? Jaha, jag glömde vattna på 14 dagar för jag var på Mallorca. Ja, okej, det var det därför. Då får jag köpa en ny planta. Då behöver man inte känna sig dålig utan då kan man bara känna liksom, ja men då funkar inte det. Nästa gång väntar jag kanske till efter semestern och köper mina plantor. Eller ber grannen att vattna när jag är borta eller så. Mm. När jag hörde dig berätta så känns det, kanske en dum fråga nu, men den här trädgården, går det på något sätt beskriva vad den betyder i ditt liv? Går det säga några ord om det överhuvudtaget? Jag förstår att den betyder väldigt mycket. Ja, alltså det viktigaste tycker jag ju är, det är liksom den här närkontakten med jorden. Alltså växterna är en sak, men att komma nära jorden. Och det, den är viktigare och viktigare liksom i mitt liv. Det här, jag har ju en jättestor kompost här bakom som är full med klipp
sopor, köksavfall och annat sånt där för att skapa ny jord. Och det här mikrolivet som finns i jorden, om man har ett gram jord så har man liksom fler mikroorganismer i handen än vad det finns människor på denna planeten. I ett gram jord. Och liksom att det är sånt liv i jorden. Vi vill ju se jorden som någonting svart som luktar illa kanske, eller bara som finns där som man inte ska bli smutsig av. Men det är ju liksom liv i den, och det är ju det livet som sen gör att växterna kan ta upp näringen så att vi kan skörda dem och äta upp dem. Alltså vi kan ju inte äta jord och få näringen i oss, utan vi måste gå omvägen via växter. Eller om växterna sen har ätits upp av djur, så kan vi äta djuren. Men vi kan ju inte äta jorden eller mineralerna som finns i sten. Vi kan inte käka sten i mjöl liksom. Utan växterna kräver jorden, och vi måste ha växterna för att kunna överleva. Och liksom när det här kretsloppet liksom, det blir viktigare och viktigare, den tanken att inte använda gift, för då förstör jag liksom för mikrolivet i jorden. Att inte använda några kemiska näringspreparat, utan jobba med kompost och hönsgödsel och sådana här naturliga saker i min trädgård. Så att det blir liksom, och då blir man så närvarande när man är i den här jorden och känner liksom att allting är liv. Så ja, då är man verkligen här och nu, och man känner liksom att det måste kanske vara det här som är meningen med livet. Mm. Stort. Ja, det är stort, och samtidigt är det inte så komplicerat. Att man behöver inte... Alltså växterna är så snälla. De kommer inte säga, vad har du på sig för trasa idag? Eller du har glömt kamma dig. Eller ta på dig en gladare min. Växterna kommenterar aldrig hur vi mår eller hur vi ser ut. Eller bedömer dig på något sätt. Så man kan kanske känna att man är dömd och bedömd. På inte minst sociala medier där man liksom ska visa upp en bild av någonting. Men tillsammans med växterna kan det vara precis den du är. Så därför är det väldigt enkelt. Du är liksom alltid lika mycket värd oavsett hur du mår när du kommer ut i din trädgård. Våga släppa in naturen i ditt liv på riktigt. Ja, alltså vad jag menar är väl att när man då är ute i naturen, att man verkligen ska försöka uppleva det. Dra ur hörlurarna när du är på din joggingrunda, och när du går ut och plockar bär, fokusera inte på att du ska få liksom x antal liter blåbär eller någonting, utan känn att det är liksom den här kontakten och vara ute och vara tacksam för varje bär du får. Det räcker kanske få dem där som man kan äta direkt. Man måste inte varje gång ha med sig en massa hem, mer än den känslan som man fick när man var ute. Och det är det jag menar, man ska liksom släppa in och öppna upp för att känna sig närvarande i naturen. Men det är nästan så jag tänker att det krävs lite övning för att göra det. Ja, men det gör det om man är ovan. Men det, allting som man inte har gjort förut eller funderat på tidigare kräver övning. Och för vissa kan det vara lite skrämmande. Jag kan själv känna ibland att liksom när man kommer ut ensam i naturen så är man ju så liten. Samtidigt så kommer ju allting upp som man har inom sig. Och det, när man inte har någon som man ska prata med hela tiden eller någonting man ska visa upp, så kan det komma upp rätt jobbiga saker som man faktiskt har att gå och bär på. Det kan ju vara gamla sorger, saknaden efter en förlorad förälder eller vad som helst som kommer till en när man är där i naturen. Men då kan man väl tillåta sig att också fälla en tår eller känna sig lite ledsen i den stunden. Och känna att man kanske finna tröst. Luta sig mot en stor gammal ek som har stått där i 200 år. Och sett liksom naturen dö varje höst och återuppleva leva varje vår. Och känna att det liksom, ja, men livet går vidare, det finns en cykel. Och jag är en del av det här, jag är lika viktig eller lika oviktig som allting annat. Men jag behövs, precis som allting annat behövs. Men det är liksom stora känslor, så att det är inte alltid att de är så lätta. Men jag brukar säga att om man sätter sig ut i naturen på en sten eller under träd. Och så sitter man stilla så länge tills det här vanliga surret tystnar. Det här liksom, vad ska jag laga för mat ikväll? Och nu får jag inte glömma det. Och jag måste göra det på jobbet. Jag ska ringa till honom. Eller jag måste komma ihåg och hälsa på mamma. Alla de här vanliga vardagstankarna försvinner liksom. Har tänkts färdigt. Då kan man stillna. Och liksom känna in sig själv. Men det kräver lite övning, och det kräver lite mod kanske. Det stod, eller du skrev om att tidigare har man ansett
för naturen för att vara besjälad på sätt tidigare? Eller, ja, de gamla naturfolken har ju, det är våra egna samer som är ju det naturfolk som vi har kvar i Sverige idag. Men om du tittar på indianer eller aboriginer i Australien, ja, vilken del av världen du än kommer, så har man ansett att naturen är besjälad, och man har ju också gett namn åt himmelriket och underjorden. Och jag menar, våra asagudar hade ju Yggdrasil som världsträdet som skyddade mot allt och så. Så att det har man ju fortfarande kvar i de här naturreligionerna. De har det kvar, men vi har ju haft det också här i vår civiliserade del av världen, där vi har kanske tappat bort vissa saker. Vi tror att vi är så civiliserade, men istället så kanske vi skulle tillbaka till det och känna att vi mår bra av att vara i naturens rytm, att bejaka dygnets rytm, att sova när det är mörkt och vara vaken när det är ljust, att bejaka liksom årstiderna, inte gnälla på hösten och vintern, utan känna att ja, men det har också sin tid. Nu går naturen in i en lite lugnare takt, det är lite mer långsamt allting, inte så påträngande. Ja, men då kanske jag också kan gå in i en lugnare fas. Och sen när våren kommer och allting spritter ur jorden på våren och löven slår ut. Och, ja, men då kan man kanske ha själv lite mer energi och vara mer aktiv. Så att man får liksom den här rytmen som naturen ger oss. Att vi fortsätter leva i den fastän att vi är stadsmänniskor eller inomhusmänniskor. Du skriver också att växter och träd egentligen kan tala eller kommunicera med varandra, att det finns någon forskning på det, stämmer det? Ja, alltså det är ju liksom vetenskap att träden via sina rottrådar och olika svamptrådar som finns i jorden utbyter signaler, dels kemiskt men också elektroimpulser, så att de till exempel kan ett friskt träd skicka sockerlösning i de här rottrådarna till ett lite sjukare träd som står bredvid, eller ett ugt träd. Han kallar det, Thomas Wohlleben som har skrivit en bok om detta, han kallar det för att moderträdet diar barnträdet, men det är ju liksom en mänsklig överföring, men det är för liksom att förklara hur det fungerar. Och de kan också utsöndra, om ett träd blir angripet av en skadeinsekt, så kan det utsöndra ämnen som ett annat träd kan känna igen, och då kan det utveckla försvarsmekanismer, till exempel ämnen som gör att bladen blir bittra, så kommer inte skadeinsekterna till det trädet som står bredvid. Så att det blir en slags varningssignal som går genom skogen då. Helt fantastiskt. Så att, det är liksom inget konstigt med det. Och jag menar, vi människor kan ju också kommunicera utan ord. Om du tittar din älskade i ögonen så kan du liksom få en massa svar, eller ett nyfött barn som inte kan prata. Visst kommunicerar du med det barnet. Så att det är liksom bara det att vi tänker kanske inte på att vi kommunicerar mycket mer än med ord. Träden kan också känna av vibrationer, så om vi kommer gående så kan de liksom känna det i sina rötter för att vi klampar på stigen. Och jag menar att när vi pratar, så vad är det vi gör? Jo, då vibrerar våra stämband. Så att de vibrationerna kanske trädet också kan uppfatta, det vet ju inte vi. Man brukar leta efter liv i universum, men jag tänker om man kunde utforska det här lite mer. Om träden faktiskt kan läsa av oss mycket mer än vad vi tror, och vi kanske kunde lära oss att läsa av dem mycket bättre. Det där okända livet kanske inte finns långt ut i rymden, utan det kanske finns på väldigt nära håll. Mm.